Alltså, välkommen till Dalen TV efter Dalens seger mot Pixbo efter förlängning med 5-4. Jag har Alexander Bodén och Christian Hjort här. Grattis grabbar. Tack. Säger du matchen, Alex? Det var en rolig match. Det var svänget och mycket lägen. De hade mycket boll och vi kämpade och slet och täckte skott. Mm. Men när vi hade bollen så skapade vi. Du sa ju att vi vann skotten med någonting. Ja, 26-14 var skotten. Det är ju rätt bra mot Pixbo, som jag säger. Mm. Så att... jag tror nog de tyckte att vi var ganska jobbiga. Ja. Spelmässigt, den här matchen kontra den här intensiva veckan jag hade tidigare? Ja, vi har ju mycket lättare att motivera oss mot bra lag, så är det bara. Det har ju varit Dalens problem de sista åren, att vi har lite svårt mot nykomlingar, mot lag vi kanske tror att vi ska slå. Pixbo vet vi att där kommer vi ha lite mindre boll, vi accepterar det och sen kör vi bara. Mm. Säger du, Christian, matchen? Ja, det var en ganska svängig tillställning, måste jag ändå säga, men det kändes som att vi hade ju, våran gameplan var ju liksom att de skulle ha mycket boll, det visste vi liksom. Och ligga rätt i positionen, det tycker vi gör i 60 minuter. De gör två mål i 5-4 och så sen gör de ett mål på en halv kontring och så sen så sista mål är väl kanske, ja det är en liten försvarsmiss från våran sida, men det är liksom ändå inget så att de får... göra mål på oss då de spelar, då vi står uppställt. Mm. Ni har 4-2, ni får en ganska billig utvisning. Väldigt billig utvisning, ja, som du ser istället för utifrån. Hade det stått 2-4 på tavlan, ja, så hade det inte blivit utvisning, känns det som. Utan det var mer en, ja jag vet inte, man kan inte säga kompensation, för vi hade inte fått så mycket utan... ja, det var väl, den kändes jättebillig, absolut, och det är tråkigt för de får ju liksom häng där de får göra mål. De är duktiga i powerplay med Öststorm och... ja, svårt för Måns att göra så mycket på de där två skotten. Ja. Men sen fortsätter ni ju ändå anfall och verkligen gå för det, trots att de även går upp till 4-4 så skapar ni ju lägen. Ja. Och inte blir passiva när man har ledat med 4-2. Det var liksom en mental grej tycker jag också, som en styrka idag liksom. Mm. Och även när det stod 4-3, vi hade ju bra lägen för att göra 5-3. Absolut. Så att vi fortsatte gå för det hela tiden och i sadden så är ju såklart att vi ska vinna. Mm. Nu väntar Storvreta borta nästa helg. Tankar inför den matchen? Ja, så det kommer säkert bli en liknande match skulle jag tro. De är ju spelskickliga. De har fått igång sin första femma. De är bra på att rulla boll och sen vet vi att det är ju ett golv som inte är av dess lik i den där hallen, inte ens hemmaspelarna gillar det, så det är svårspelat. Men jag tror att det kommer att bli en liten match som idag. De kommer ha mycket boll och vi kommer få kontra mycket. Mm. Gjorde en bra fight idag, Alex. Vem fler tycker du gör en bra match i ert lag? Du ska lyfta fram någon polare i laget. Jag tycker faktiskt att Jonkan gör en av sina bästa matcher. Måns gör ju några riktigt viktiga räddningar. Egentligen allihopa gör en bra insats. Stefan gör ju en fantastisk insats, kanske sin bästa match för år. Avgör, gör två assist. Riktigt viktigt för honom. Han fick ut max då, och han var jobbig att möta hörnen. Så att, Men det är viktigt att få igång en sån spelare och få börja producera också. Han är ju en ruskigt duktig offensiv back och jävligt fina genomskärare. Så att, det är kul att spela med honom. Härligt. Och vi önskar lycka till mot Storvreta och njuta av den här tvåpoängssegern, skulle du säga. Jag vill tacka för att jag slapp ner joggen. Ja, är det så? Ja, de andra. Han får köra extra. De andra har ju joggat ner. Ja, bra. Tack. Tack.